Kommer redo? Kommer redo? Kommer redo? Fight redo? Fight redo? Fight! Kom igjen, Helene! Ja, ja! Du kan inte stå framför honom! Ta en liten vinkel! Följ honom! Där, gick kvar där! Rör på dina händer lite! Ta en liten vinkel! Försök att bara få... Ja, ja! Jag har en ladda! Ja, ja! In i den näsan, nu kan du munnen. Lyssna nu! Jaga distansen, jag har inte attackerna. Andas. Bastan. Okej, så jag måste ha distans. Stanna inte ner!
Tobias, låt han ställa sig upp! Låt han ställa sig upp! Huvud på hans ansikte! Panna på hans ansikte! Lyssna! Inga händer i matchen! Dajan! Ja, distans, distans, Jan! En minut kvar! Jan, en minut! Verkligen, en minut! Efter full matchtid. Blåarna, Sion!